Hey Gottfalk! Åt jag jättegod Hawaii-pizza? Hur skulle jag smakat? Parfumerade värdet om jag kan här. Herbetet ligger inte i Paris. Det är min mormor bil just nu. Igår så bakade jag pannkakor. Här nere ligger idag. Den Erika folk bråkar. Här uppifrån så kan det komma en isglas mot Sverige. Det är jordgubbsglas. Här ligger inte Öland. Nu tar jag en liten promenad faktiskt. Och tittar vidare på det här landet Saudiarabien. Det kan ju se så många saker. Till exempel som blåbärssoppa. Här är också blåbärssoppa. Och nej, nu blev sugen på blåbärssoppa. Här kan bygga en vattenrutschkana som ska gå så här. Den får sluta där förresten. Det här är alltså Saudiarabien som sagt. Det där lilla är från Nordpolen. Det här är Turkiet. Men jag som är meteorolog kan ju allting och vet ju att Ryssland ligger jättenära Chile. Kommer ni ihåg att min vattenurskala skulle byggas här? Här är bra, vi ses!